Arbetsliv, välkomna till! Tema, socialt samspel. Ditt boendekontrakt. Syftet, när du är klar med den här lektionen ska du veta vad boendekontraktet och husreglerna innebär. Det kan hjälpa att öka din förståelse för vikten av att ha ett skriftligt avtal när du hyr eller hyr ut en bostad. Det kan hjälpa dig att undvika missförstånd eller oenigheter med hyresvärden. Ditt boendekontrakt handlar om ett viktigt dokument som används för att reglera förhållandet mellan en hyresvärd och en hyresgäst. Ett boendekontrakt är en skriftlig överenskommelse som fastställer de rättigheter och skyldigheter som båda parter har under hyresperioden. I ett boendekontrakt specificeras vanligtvis detaljer som hyresgästens och hyresvärdens namn och kontaktuppgifter, den exakta adressen för fastigheten, hyresperioden, hyran och betalningsvillkoren. Dessutom brukar kontraktet innehålla information om depositionen, vilket är en summa pengar som hyresgästen betalar i förskott som säkerhet för att täcka eventuella skador eller obetalda hyror. En annan viktig del av boendekontraktet är de regler och villkor som hyresgästen och hyresvärden måste följa under hyresperioden. Dessa kan inkludera regler om husdjur, underhåll av fastigheten, rökning, buller och eventuella begränsningar när det gäller att förändra eller renovera lägenheten. Det är viktigt att noggrant läsa och förstå boendekontraktet innan man skriver under det som hyresgäst bör du vara medveten om dina rättigheter och skyldigheter enligt kontraktet, inklusive hur du kan säga upp kontraktet och vad som händer om något går fel under hyresperioden. Det är också viktigt att vara medveten om eventuella begränsningar eller förbud som kan finnas i kontraktet. Om det finns några frågor eller oklarheter kring boendekontraktet bör du alltid rådfråga hyresvärden eller juridisk expertis för att få tydligare information. Sammanfattningsvis kan man säga att lektionen om ditt boendekontrakt handlar om att förstå och följa de rättigheter och skyldigheter som fastställs i kontraktet mellan hyresgästen och hyresvärden. Genom att vara medveten om vad kontraktet innehåller och vad det innebär kan man undvika potentiella problem eller tvister under hyresperioden och säkerställa en smidig och rättvis upplevelse för båda parter. Frågor för reflektion vad är den totala hyran och hur betalas den? Vad är den avtalade hyresperioden? Finns det några regler eller restriktioner för boendet? Vilka är dina ansvar som hyresgäst? Vad är hyresvärdens ansvar? Finns det några möjligheter till uppsägning? Finns det några krav på försäkring? Finns det några begränsningar för att göra förändringar i boendet? Viktiga ord Här är några av de viktigaste orden och deras betydelser som kan vara bra att känna till. Boendekontrakt Detta är det juridiska avtalet som fastställer villkoren för ditt boende. Det inkluderar detaljer som hyresbelopp, betalningsmetoder, längd på hyresperioden och eventuella regler och begränsningar. Hyresvärd, personen eller organisationen som äger eller förvaltar bostaden och som du tecknar kontraktet med. Hyresvärden ansvarar för att tillhandahålla en beboelig bostad och upprätthålla fastighetens underhåll. Hyresgäst, du som hyraren av bostaden och som undertecknar hyreskontraktet. Som hyresgäst har du rättigheter och skyldigheter gentemot hyresvärden och fastigheten. Hyresperiod den tid under vilken du har rätt att bo i bostaden enligt kontraktet. Det kan vara en fast period, som ett år, eller en mer flexibel period med månatliga förnyelser. Deposition, en summa pengar som du betalar till hyresvärden vid kontraktets undertecknande. Depositionen fungerar som en säkerhet för hyresvärden och kan användas för att täcka eventuella skador på bostaden eller obetalda räkningar vid utflyttning. Hyresbelopp, den summa pengar som du betalar till hyresvärden i utbyte mot att bo i bostaden. Hyresbeloppet kan vara månatligt eller betalas i förskott för hela hyresperioden. Uppsägningstid, den tid du måste meddela hyresvärden om du vill avsluta hyreskontraktet. Uppsägningstiden kan variera beroende på kontraktet och lagstiftningen i ditt land eller område. Underhållsansvar, vilka reparationer och underhållsåtgärder är du som hyresgäst ansvarig för? Det kan inkludera mindre reparationer och underhåll, som att byta glödlampor eller hålla bostaden ren. Hyresnämnd, en myndighet eller organisation som hanterar tvister och tvister mellan hyresgäster och hyresvärdar. Hyresnämnden kan hjälpa till att lösa problem och tillämpa hyreslagstiftningen. Hyresrätt, en boendeform där du hyr bostaden av en hyresvärd. Hyresrätten ger dig rättigheter som hyresgäst och skyldigheter gentemot hyresvärden. Utvärdera träffen. Ni kan under de sista 15 minuterna utvärdera och uttrycka era tankar om den här träffen. Ni kan till exempel svara på följande frågor. Fick du veta något nytt idag som du inte visste innan? Vad tyckte du var bra idag? Vad vill du veta mer om kopplat till arbetsliv? Tack för att ni har tittat på den här videon! Vi ses i nästa video!